God middag allesammans. Max heter jag. Och jag ska prata lite grann om metoder också. Det är ju dagens tema. Under min presentation här så kommer ni få ut lite lappar, tror jag, som är en slags metametod till min presentation. Och den består av 6 stycken olika perspektiv på olika, med utgångspunkt tagen från 6 olika estetiska synvinklar som jag tänkte ni skulle få applicera på det här. Och respektive filosofiskt perspektiv ställer er 4 olika frågor som kommer, som man kan tänka sig genomsyra vissa olika individers syn på tillvaron. Så tanken att vi kan diskutera det här utifrån Kants perspektiv eller från Judith Butlers perspektiv eller något annat lite senare. Se om de kommer ut. Jag heter Max och jag driver ett litet bolag som heter Fabel, och det har jag gjort ungefär 10 år. Jag intresserar mig ganska mycket för det här med upplevelsebaserat lärande och rollspel och belöningsstrukturer för att folk ska handla på ett visst sätt. Hur många av er här inne har spelat ett rollspel någon gång? En minoritet, eller något psykodrama, eller någon typ av improvisationsteater. Alla de här metoderna hänger ju ihop, så att säga. De bor i samma idévärld. Sen kan vi sätta olika titlar på dem, men det är mest för att liksom differentiera och äga varumärket och låtsas att man är expert på någonting, men egentligen är det samma sak. Jag tänkte inleda med en liten videosnutt från ett rollspel här som heter En resa som ingen annan, som jag har satt upp ett par gånger, där man får komma till ett nytt land och prova på hur det är att vara flykting. Det här genomförs för gymnasieskolan som målgrupp, och man kommer i 2 stycken halvklasser som möts. Det är upp till 39 deltagare per omgång, och vi ser, den är ungefär 1,5 minut lång. Se om den. Ja, om bara ett par minuter så kommer jag att bli en helt annan person. Jag kommer att vara en kvinna ifrån Afghanistan som heter Abed Afghan. Jag flyr tillsammans med min lilla syster och min kusin från krig och fattigdom. Jag kan ta leva härifrån, jag kan ta en säkerhet. Okej. Har ni pengar? Nej. Det har bara gått några minuter och det är redan ganska så otäckt det här. Vi kommer till Migrationsverket och vi har blivit ombedda att fylla i en blankett för att söka asyl. Och det är en fullkomligt obegriplig blankett på ett språk som jag förstår inte ett enda ord. Kom med. Här sätter du så står jag. Så bara här under i den åldern. Arbet Afghan.
igen. Ja. Varsågod. Jag var en av dem som hade tur. Jag fick stanna i Sverige. Och det kändes faktiskt jätteskönt när jag fick den här gröna stämpeln i passet. Ja, som ni förstår så är det här liksom en illustration som ska ge upplevelsen av hur det kan vara att fly. Flykter kan se olika ut och så vidare, så att det är liksom ingen ambition av att liksom visa verkligheten som den är egentligen. Och de som har vita rockar på sig är deltagare, och de andra är skådespelare. Det är en slags hybrid mellan ett rollspel och en teaterföreställning. Ungefär som spökhuset på Gröna Lund fungerar det här. Det är ganska lik struktur i hur scenerna är uppbyggda och dramaturgin. Man går mellan olika punkter som är som ett spårvagn. Och så kommer man in i scen för scen och skjuts framåt. Och sen sker upplösningen där. Då kan det antingen vara en tragedi eller någonting positivt. Och den mycket berömda filosofen Nietzsche har någon gång sagt att det i den grekiska tragedin skrevs för politikerna i Aten att simulera hur politiska beslut skulle tas. Och kören är symbolen för folket. Så att man spelade upp teatrar för att se i ett simulerat skede. Så här, blir det här bra eller blir det dåligt? Och det har jag haft som någon sån här dröm någon gång, att göra politiska skådespel för riksdagen där de är med och testar olika typer av konsekvenser av sina politiska handlingar. Det tror jag hade varit en jäkligt grym grej. Och jag tror vi går in i en era av saker och ting som är positiva för den här typen av saker. Förra veckan så hade EU-kommissionens budget slogs igenom för Creative Europe-programmet, som är en ökning med 9% av budgeten. Där såna här typer av projekt som vi alla ägnar oss åt här inne ingår som liksom centrala element. Så att det, jag tror det kommer kunna vara möjligt att genomföra ganska mycket kul grejer fram till 2020. Och för mig är det som vi såg här då, det här upplevelsebaserade lärandet, utgår från en gemensam upplevelse där man går in medias res. Alltså jag har ingen förkunskap av vad som kommer hända. De eleverna som är här, de vet att de kommer få göra en lektion på ett museum. De reser till det här museet med en buss och så går de på en utställning om flykt. Och så under den här utställningen om flykt så kommer det plötsligt in soldater i rummet och säger så här: landet har blivit ockuperat, vi måste ta oss härifrån. Och då får man gå in i en annan del av utställningen som är någon annanstans. Och sen så sker, när upplevelsen avslutas efter 2 timmar ungefär, då går man in i en reflekterande fas där man då diskuterar sina erfarenheter och försöker dekonstruera narrativet, för att använda fina ord. Med att bryta ner vad var det som egentligen hände, vad upplevde jag, och sätta liksom ord på sin upplevelse. Till skillnad från simulationen där man ofta har förprocess som är väldigt lång. Säg att man ska göra FNs generalförsamling. Då förbereder man sig kanske under en månad, och jag ska vara Ghana och du ska vara Albanien, och då försöker vi hitta våra olika liksom utrikespolitiska spänningar, och sen då helt plötsligt blir det en helg när vi ska spela generalförsamlingen. Ja, men då blir det som belöningen i slutet. Så det är bara liksom 2 olika ingångar i det hela, men så ser jag på det i alla fall. Om vi ser på utfallet av såna här saker, så gjorde vi en hyfsat gedigen studie kring siffrorna. Och vi kan se liksom som 2 kurvor här. Med de röda staplarna så ser vi vad folk tyckte innan om man själv ville engagera sig i flyktingfrågor. Och då ser vi att på det här är en skala 1-5 uppåt där, att majoriteten har satt en 1, vilket är det som är längst till vänster. Så majoriteten av gruppen är ointresserade av frågan, och så faller det ner mot de som väldigt gärna vill engagera sig i det här. Och sen ser vi de svarta. Det här är 3 månader efter den här diskursiva processen där man har diskuterat sina erfarenheter, så ser vi en förskjutning mot att majoriteten sätter en 3. Och den stora förändringen sker inte i gruppen av de som vill engagera sig mycket, utan i de som är liksom väldigt aviga mot det hela. Och det tycker jag väl är bra egentligen. Men i alla fall, det sker en substantiell kvantitativ förändring i attityd som består över tid. Men det här är då en centraliserad struktur, kan man säga. Alltså nu när vi ska komma in på det här radikala. Vi har byggt upp en unik plats dit man måste komma.
Och där gör folk en upplevelse. Kan vi inte bli mer radikala? För att liksom gå på temat. Det är klart vi måste kunna vara. En decentraliserad struktur är ju aningen mer radikal än en centraliserad struktur. Det tog Pernilla upp inledningsvis också med liksom de decentraliserade noderna. Och det är ju någonting som man ofta från våra finansiärers håll är intresserad av. Jag vet, alla som har drivit ett projekt finansierat av Arvsfonden har nu gjort ett metodmaterial som ska spridas av ambassadörer. Jag vet inte om det är någon som känner igen. Och de här det är liksom viljan till att bygga upp en decentraliserad struktur. Man produktifierar sitt erbjudande och därmed kan det liksom hanteras av olika typer av subnoder istället för en centraliserad nod. Eftersom jag tror på det här med spelbaserat lärande och rollspel och sånt. Det är ett exempel på det man får prova på hur det är att vara lokalpolitiker i en stadsdel eller en kommun. Man har begränsat antal resurser i sin att förhandla om och de ska liksom fördelas på olika typer av politiska olika intresseområden. Vård, skola, omsorg eller kultur, fritid, kollektivtrafik. Hur ska de här vara? Olika partier har olika åsikter och det är det som skapar den lokala ideologin kan man säga. Så eleverna får företräda de här olika partierna och se så här, om jag ska ta någonting och lägga på kultur, ja, men då kanske jag måste ta från avfallshanteringen. Är det en prioritering vi vill göra eller inte? Och så får man då hitta koalitioner som gör att de här håller över mandatperioderna. Och så ser vi uppe till höger där den här lärarinnan som är då den decentraliserade noden för det här metodmaterialet. Då. Och det är då en aningen mer radikal struktur. Ytterligare liksom mer åt det radikala hållet då, i alla fall som jag förstår det hela, handlar om distribuerade logiker. Där det inte är organisationer som skickar ut till olika noder utan att det är liksom noder som själva tar initiativ och sådär. Exempel på det är kanske Wikipedia där personer själva kan gå in och besluta vilket material som ska vara relevant att editera och då man kan gå in i debatt, ska det här få publiceras eller inte, men det är i teorin i alla fall ingen som har gett den personen ett större mandat av att bestämma om den här artikeln ska få publiceras eller inte, utan det är liksom en distribuerad debatt som pågår mellan olika individer som ges in. Det här är mycket svårare att få styrning på förstås, och kanske man inte kan. Vi testade att göra det här i ett projekt som vi kallade The Nordic Creative Commons Film Festival. Där vi förhandlade fram ett antal olika filmer som folk själva fick då sätta upp. Och de, liksom lärandet handlar om att både driva de själva filmvisningarna men även köra debatten på innehållet i de här dokumentärerna som kanske är där som kan handla om krisen eller någonting annat. Och då ser man liksom hur olika små mikronoder runt om i Europa intresserar sig för den här frågan. Och jag tror den distribuerade logiken är väldigt intressant för folk som jobbar med nischfrågor. För att det kan vara oerhört svårt att hitta några som stöder min fråga här i Stockholm. Men däremot finns det ju, om vi blickar ut, så är vi ett jättecommunity som bryr oss om just här Creative Commons-film inom dokumentär. Och det går att samordna det här på ett vettigt sätt via liksom välbyggda IT-system. Så de här, jag tror när man ska börja tänka på liksom så här, ska vi vara radikala eller inte, är det värt att tänka på vilken typ av organisationsstruktur väljer vi att göra och varför är det här viktigt att göra. Jag försökte bara hitta någonting så här för att hänga upp det hela på. Och om man tittar på Fortune 500 företagen i USA 1970 så är de mest efterfrågade kvaliteterna hos de man vill anställa, alltså de som ska få arbetstillfällen, läsa, skriva, räkna. Och 2009 när man gjorde repetition av samma studie så är de mest efterfrågade kvaliteterna grupparbete, problemlösning och kommunikation. Så saker och ting man lär sig i rollspel och simulationer. Och givetvis så liksom förespråkar jag inte att man inte ska kunna läsa, skriva och räkna. Det är ju liksom fundamentet så man får inte misstolka. Men det kan man ju göra om man vill misstolka kan göra det. Kan man vara arg. Men den här i alla fall förskjutningen gör ju att det krävs andra metoder som är liksom, så att man möter efterfrågan på arbetsmarknaden och det måste ju skolan svara upp mot. Ja, inte så himla konstigt egentligen. Och som många har varit inne på som jag tänkte bara förstärka så jag slår in en öppen dörr. Det kan man också ägna sig åt ibland tycker jag.
Och den här mannen som heter Charles Kettering, som är en av många uppfinnare i världen. Han var även chef på General Motors och gjorde det moderna kylsystemet till kylskåp. Säger att 99% av all framgång bygger på misslyckande. Så en av de mest centrala sakerna är att vi bygger upp en miljö för misslyckande. Hur gör man det? Vi vet att de bolag som man investerar i med riskkapital så går 70% i konkurs, 20% går break-even och 10% gör vinst. Så inom näringslivet så vet vi att allting att det liksom misslyckas hela tiden. Men inom kultursektorn har vi liksom en, tror jag i alla fall, min bild, att vi gärna täcker över att liksom så här, alla projekt gick bra. Det är klart, man hittar alltid något sätt att argumentera för att vara ett lyckande. Så hur hittar vi fram till en sån här miljömisslyckande? Det tror jag är en väldigt viktig fråga för oss själva att diskutera. Och sen vid slutkläm, det här som jag har gått och smakat på ett par dagar. Se. Alltså så här, det här med metod, är det radikalt egentligen? Nej, det är ju inte så radikalt. Utan så här, metod är ganska ointressant att diskutera, tycker jag. Alltså jag förstår poängen med att vilja få någonting konkret, någonting som är direkt applicerbart och så vidare. Men kärnklyvning är en metod vi upptäckte. Alltså hur vi delar en atom och får ut energi. Och den här kan appliceras på väldigt många olika sätt. Vi kan spränga människor i Japan. Eller så kan vi få ut energi ur den här som kan göra att vi är den här, bor i Sverige i princip. Men metod är ju liksom fullkomligt irrelevant utan ideologi. Vart vill vi ta saker och ting? Jag skulle i det första rollspelet jag visade kunna skapa massa sverigedemokrater. Lika gärna. Alltså metoden är, ser inte någonting. Den är som teknologin ganska neutral. Det handlar om hur vi diskuterar ideologin kring metodernas applicerande som är det centrala. Så vi ska inte liksom luras av idén av att så här, metoder det är någonting vi kan använda snabbt. För det är ett falsarium. Och det är också en så här, öppen dörr jag kanske slår in. Men jag tänkte det är värt att trycka på i alla fall. Och med det så tänkte jag tacka för mig. Och så får ni gärna titta på våran blogg om man vill det. Eller twittra eller något.